Det här är på riktigt obehagligt. Det här är på riktigt obehagligt. Skulle du tänka dig att spotta med röven så... Jag kan se vad skrattar man. Jo, tjena allihopa, så allting är bra med er. Mitt namn är Emeranzi, så idag är det en stor ära att ha med mig Andreas. Jag vet att många av er har längtat efter Andreas. Är det så? Hör du publikljudet? Det är dem. Ja, men kul att vara med. Hur som helst, det vi ska göra idag är att vi ska reagera på ett fantastiskt avsnitt av programmet Första dejten. Så jag ska väl inte säga annat än att luta tillbaka för fan. Ta något trevligt att dricka. Jag och Andreas dricker ur varsin vacker jåstövel. Ge även videon en like om ni tycker om såna här videor och följ oss båda på Instagram för tusan. Ja, nu kör vi. Och sen är det på rätt och så... Har du hög IQ förresten? Ganska. Har du det? Verkar inte som det. Nej, alltså. Jo, nej. Ganska hög IQ, men jag kommer inte komma in i Mensa. Har du hög IQ? Jag? Ja. Jo. Jag säger mig så. Kan du ta en klunk efter du säger det som en douchebag? Jo. Jag har alltid varit duktig på den här typen av tankemönster och sånt. Ja. Det är socialt. Ja. Det går inte att prata med. Jag vet. Älskar du? Usch. Du förresten, varför har du 1000 spänn här? Jag tänkte fråga först. Nej, har pengar fram? Ställ inga frågor. Varför har man pengar? Alltså, jag fick dem, jag tror det är mormor och morfar. Josefin hjälpte mig att städa här och då hittade hon dem. Okej. Okay. Off cam, det är knack. Pengar. Vad säger du? Visst ett trick? Ja. Så det är bra att du kommer. Jag vet inte, kanske. Mission failed. We'll come next time. Visst ett trick? Kommer du med då? Mm. Nej, vänta. Men vi ser tick igen. 500. Mm. Ooh. Bakgrundslamporna lyser grönt idag för att mysan ville det och många andra av er. Så att skriv vad ni vill ha för färg nästa gång så fixar jag det för tusan. Vem kommer här om inte färgsprakande Emma? Vilken entré. Mhm. Mhm. Vem kommer här om inte färgsprakande... Hon vet att hon är kräsen, men idag har hon en plan. Hon ska sänka ribban för att ge kärleken en chans. Kul för dejten. Mm. Alltså, idag har jag sänkt ribban. Ja, precis, ja. Grattis! Jag har ju bara dejtat snygga killar förut. Nu ska jag dejta ful. Det där var svårt tolkat. Hon sa inte det själv, så de kan ha sagt det tråkigt också. Ja, precis. Jag vet inte riktigt varför jag är singel. Men jag vill hitta en unik, speciell person som du vet man tycker är unik och speciell. Och det är ganska svårt, tänker jag. Så, vad hoppas du få träffa för något? En ful fan. Precis. Den är också... Ja. Den, det blir alltid sån där varje gång jag spelar in. Jag låter som kalal för det. Då kommer in två vårdare och bär ut dig som en spruta i halsen. Vad hoppas du få träffa för något? Ja, men en trevlig, fin person, tänker jag. Nej, men någon som överraskar en lite, tror jag. Inga utseendekrav, utan bara en skön person. Ja, men precis. Alltså, jag tänker att jag sänker ribban lite. Alltså, jag menar, jag har haft det. Det sa hon det. Hon sa det också nu. Nu sa jag att det kanske inte var hon som hade. Att hon bara uttryckte. Eller Men ribban är sänkt. Ribban är sänkt. Och nu efter det fulare galet. Det kommer jag faktiskt säga. En gullig person med typ såhär hundvalpsögon. Gärna var lång. Ja, men super cute. En merman. En merman? En merman. Så här ser de ut. Det kan också vara en sån. Kan också vara en. Ja, så kan vi är det också en merman. Mm. Ja, hon vill ha en lång kille också, Andreas. Du är lång. Du är lång också. Ja. Jag är 1,91. Jag är 1,83. Jag blev sönderroastad. Jag var och filmade i Haparanda nyss. Att jag inte var längre. Oj. De sa, varför är du så kort? Du är rätt lång. Jag är fan inte kort. Nej, liksom. Gud, du är längre än medelsnitt. Men de trodde jag var 2 meter, typ. Du är längre än medel. Ja, i Sverige. Exakt. Så att, nej. F*** you, medelmannen. Säger många att du är lång när de träffar dig. Vad lång du är, Andreas? Ja, mer förr, tror jag. Mm. När jag var yngre, för jag växte rätt snabbt. Mm. Så jag vägde typ 40 kilo, men jag inte en. Så jag var typ tvådimensionell i flera år. Så att, du känner dig redo? Ja, men jag vill också inte hoppas på det. Alltså, jag vågar inte hoppas på det. Alltså, så här. Är det någon gång man ska våga hoppas på så är det väl här? Ja, det är sant. Eller? Det är true, alltså. Okej. Okay. Faktiskt, alltså. Jag håller mina tummar, vet du. Tack. Nej, jag kan inte göra den heller. Ska jag göra den? Om du tycker det så gör jag den. Ja, okej. Action.
Är den här killen tillräckligt lång och hundvalpslik för Emma? Felix har lyckats övervinna sin blygsel. Han såg väldigt lång ut. Vad har ni handen för någonting? Det är en liten växt. Det var en väldigt liten bukett så här. Billig. Så nu är han redo för kärleken. Hej! Tjena. Välkommen. Tack. Ja, så innan har jag aldrig känt att jag kan fokusera på någon annan. Liksom innan jag är fixad på något sätt. Jag har en sån här med mig. Jag ställer ner den här. Ja, varför ska jag inte hålla i den då? Jag har varit... Jag har inte rör med cannabis. Han har med sig weed. Jag har varit väldigt lik. Så jag har ju liksom fått träna upp det på något sätt. Alltså jag vill ju snacka med så mycket folk som möjligt. Men ibland är det så att jag inte vågar liksom. Så jag känner att dejtingen har ju varit till mycket hjälp. Leta efter en stark tjej. Självständig. Söderpingla. Allt jag behöver. Jag hoppas hon säger så här, jag är skitnervös. Men det här kommer bli skitkul. Sådär då, häng på mig. Han ser ändå rätt trevlig ut. Ja, verkar ju. Eminem, år 2000. Tjena. Hej. Felix. Hej Felix. Mm. Trevligt. Jag tog med den här till dig. Fan vad gulligt. Nu vet inte jag vad det här är för någonting. Vad har du? Det vet han. Vad fan är det här för bäck? Vi kanske skulle kunna, men det, vad fan är det där? Det här är en av mina. Ah, okay. Ja, men nu är det din. Fan vad gulligt av dig. Ja, absolut. Varsågod. En ost som jag uppskattar såklart att få en present. En ost som jag. Vad fan pratar du om? Vet jag. Är hon sjuk i huvudet? Samma, då är vi fel. Ja, vi måste lyssna igen. En ost som jag uppskattar såklart att få en present. Det... Vad innebär det då? Det kanske står för någonting. Osympatisk. Det var bara ett av de orden som inte kommer blurras. Osympatisk. Det blurras också. Osympatisk. Sondmatad. Sista klarade du inte på. Det här kom, fick du två igenom. Det smälter mitt ostiga hjärta. Hur är läget? Det är bra, det är det själv. Det är bra, jag är fett nervös bara. Jag noterar 100%. Vad skönt, du är ju två. Ja, men känns det bra då? Det känns fett bra. Jag bara så här måste lugna ner mig typ. Ja. Nej, men ta det lugnt. Alltså, Batonöl, bara lugna ner mig. Hon kanske var lite mer nervös än vad jag var, tror jag. Det tror jag inte hon var, men jag tycker det är härligt att han vågar visa och säga att han är nervös. Ja, det är en bra egenskap. Precis. Då släpper ofta nervositeten. Det är sant, det är sant. Det gör ju mig lite stressad. Känner... Det är dags för lite mat. Mm. Ja, det är hungriga. Jag tar med era drickar och supper med mig här. Okej. Okay. Hur skulle du beskriva dig själv med tre ord? Snäll, rolig, cool. Du ljög på alla tre. Du då, hur skulle du beskriva det med tre ord? Analytisk. Nej, jag ska säga fåfäng. Mm. Och kanske lite hypokondrisk också. Mm. Det är tydliga grejer tycker jag. Ja, men då kan du känna dig lite mer. Ja, precis. Ja, det är en trevlig man. Tack. Jag vill bara ha sagt. Du kommer sova gott. Wow, fan vad hård du ser ut där. Alla säger det. Ja, det ser ut som att du skulle kunna döda typ tre barn. Hennes bild på en hård man, då tänker jag hård, alltså inte sexuellt utan... En hård... Ingen tänker sexuellt. Då tänker hon en hård man, en man som kan döda tre barn. En riktig karl. Kan skotta, gräva, laga motorer, nej. Han ska kunna döda tre barn. Han ska ha det i sig. Ja. Han ska kunna vara kapabel att döda tre barn, se allvarligt hos mig och sen gå och lägga sig. Precis, ja, men. Det ser ut som att du skulle kunna döda typ tre barn. Men herregud. Jag tror absolut inte det. Ja, många gånger känns bra. Alltså, det är kul. Jag vet inte, jag är ju väldigt så. Ja, men okej, men nu gör vi det här då. Nu smider vi planer liksom. Jag är nog kärleksfull, det har jag sagt. Det kanske är en av anledningarna till att jag vill ha någon att leva med så mycket. Det är kanske för att jag har så mycket kärlek att ge. Visst du en grej? Mm. För att leva länge är det viktigaste av allting. Det är inte att inte röka och dricka och såna saker. Så du förespråkar att folk ska röka och dricka? Nej, inte det heller. Däremot så att ha social... Röka, det är ingenting! Det är helt okej. Det är helt okej. Ha socialt umgänge. Det såg hon på äldre människor, de som rökte eller drack eller gjorde, men du vet.
Jag växte upp i Bålsta, mer eller mindre. Mm-hmm. Flyttade till Kungsängen. Mm-hmm. Vänta, Kungsängen i Stockholm? Mm. Och sen Shanghai. What? Ja, det tog en liten U-turn. Är det sant? Ja, men det låter väl ligga, förlåt, vad ligger Shanghai? Det är jättepinsamt att fråga det. Men var ligger det? Kina. Då vet jag Shanghai ligger i Kina. Ja. Var ni med? Det var allt jag ville med. Okej, Kina. Cool. Fan, fett. Det var fett. Fett. Det var fett, fett. Hur gammal var du då? 17. Ja, alltså allting som man säger idag, liksom Felix 2.0. Den resan började när jag var 12. Och då, alltså jag visste ju att jag var deprimerad när jag var 12. Men sen gick det massa år och vi flyttade till Shanghai. Då fick jag flickvän, allting gick skitbra. Där av någon anledning så liksom kraschade jag totalt. Och jag har liksom bara fått kämpa med det själv. Men det har ju varit en kamp varje dag liksom i 6 år. Eller vad ändrades? Nej, men jag började så här socialisera mig med... Du bara utvecklades. Jag bara, en blomma. Exakt. Vad fint det då. Ja. Mm. Ja, det var en fin story. Det är många som är deprimerade. Ja, och starkt att han pratar om det. Mm. Fint det då. Ja. Men nu har jag då fått medicin och liksom all hjälp jag behöver. Så jag har ju... Jag är en helt ny människa på grund av min medicin, min behandling. Jag brukar säga en grej när folk är deprimerade, som jag kollar på. Tre av de här sakerna är avviker. Sömn. Får jag bara säga en sak? Ja. Du ska inte börja prata så där länge igen. Det är min kort. Okay. Jag kollar på tre saker ofta. Så det är ju, hur äter du, rör du på dig och hur sover du? Mm. Om någon av de tre grejerna är dåliga liksom, så ska man fokusera på det. Om alla tre är dåliga, då är det en väldigt stor chans att det är därför att du mår dåligt. Bra att tänka på ibland. Mm. Och så kan det vara andra orsaker också. Jo, men det kan vara så ofta. Börja kika på dem. Ja, mm. Ja, du vet när man sitter på en tågstation med sin polare. Ja. Och bara sitter på en bänk. Eller på ett fik. Mm. Jättemysigt. Med kaffe. Mm-hmm. Jag älskar det. 100%. Alltså, det var väldigt mycket ögonkontakt där. Och det, alltså, jag vet inte, jag kan gilla det. För jag kan vara lite så... jag glor lite för mycket typ. Så då är det skönt om man två som gör det också, tänker jag. Det är inte svårt att hålla ögonkontakt med folk. Ja, men sa du och bröt ögonkontakten direkt. Det är inte svårt att hålla ögonkontakt med folk. Ja, men. Nej, men jag tycker inte det är svårt att hålla ögonkontakt. Jag tycker också att det är lite klurigt faktiskt. Hon ser ju inte ut som någon som jag har dejtat förut. Så hon är ju inte min liksom klassiska... Liksom min stil. Det är hon ju inte. Du har aldrig varit på en blind date? Jo. Har du det? Ja. Har inte du det? Aldrig. Aldrig? Aldrig vågat. Mm-hmm. Upplever du att han är intresserad av dig? Alltså, det vet inte. Nu är jag inte lika nervös. Du känner det? Du började ringa sig nu. Tja. Tja. Hur är läget? Det är bra. Själv. Det är bra. Kommer jag med lite nota här? Okej. Okay. Så jag lägger den... Okej. Okay. Tack. Får jag bjuda på den här? Du får jättegärna bjuda. Vilken king. Ja, det måste man fråga. Ja, bra gjort. Mm. Får jag bjuda på den här? Istället för... Jag tar en gumma. Vad gulligt. Ja, absolut. Vill ni gå på en andra dejt? Ja, vad tror du då, gosse? Nej, jag glömmer alltid sätta på mig rosa bandet. Jag köpte också en sån på apoteket. Nej, men det är bra att bidra till det här. Ja, alltså jag har ju en länk i beskrivningen där ni kan donera. Jag har en Jo-insamling. Så donera gärna i kampen mot cancer. Jag ska också donera. Ja. Vad tror du? Vad tror du? Nu får du svara på vad du tror. Okay. Jag tror kanske att hon vill gå på en andra dejt, men att han inte vill. Jag tror att båda vill. Jag hoppas det såklart. Jag tror båda vill, men jag tror att han upplevde, som du säger, att han, när han nu sa att hon inte var hans typ av tjej då. Det var inte så mycket mer, det var inget så här typ att, jo, men. Nej, det var bara att hon inte var typ av tjej. Exakt. Jag håller helt med. Det var bra spanat. Jag tror vi har det. Vi får se. Ja. Ja. Kul. Ja, spännande. Två fina människor verkar det vara. Bra bild här också. Jag börjar gilla hans outfit mer och mer. I början var jag bara, fan han på sig. Ja, det är lite cool. Det är rätt nice. Jag gillar det här, liksom, det här lite 90-tals Backstreet Boys / Statoil arbetare typ. Jag tycker det var snyggt alltså. Ja. Vilken upplevelse det här var. Gud ja. Nice. Eller... Ja, jag har haft skitkul. Ja, samma. Skulle du vilja kyssa Emma? Jag skulle vilja kyssa Emma. Absolut. Han skulle vilja kyssa honom, det är ett bra tecken. Du skulle vilja k***a Emma. Ska du med det? Ska du med det? Skulle du kunna tänka dig att k***a Emma? Ja!
tror faktiskt inte. Jag tror faktiskt inte. Nej, jag tror faktiskt inte det. Och då bara... Det var så jävla kul program. Jag bara, skulle kunna tänka dig att k***a? Jag bara, ja. Ställd mot väggen. Ja. Jo. Du är skittrevlig. Det är samma. Jag är jätteglad att du är skittrevlig. Ja. För jag har ju varit jättenervös. Skulle du vilja ligga med mig? Det där är på riktigt obehagligt. Det här är på riktigt obehagligt. Jag lovar och svär nu. Jag har inte sett det här förr, men jag har ingen jävla aning om det här. Alltså det var det sjukaste. Alltså vi driver om det. Det menar du? Det här var obehagligt på riktigt. Och alltså, vi har inte sett det här. Jag lovar på allt som går att lova på. Jag har inte sett det här innan. Vi drar ett dumt skämt om att hon skulle säga det där. Ja. Och typ 10 sekunder efter så säger hon det. Shit. Varför frågar hon en sån grej? Nu kommer vi till det istället. Varför frågar man en sån fråga? Jättekonstigt. Det är kul heller. Nej, jättekonstigt. Vi tänkte att en sån fråga skulle ju aldrig någonsin ställas. Ja, det var bara ett sjukt skämt. Det var därför vi sa det också. Ja. Alltså, det var absurt. Det var absurt. Och så absurd. Gör hon det. Så gör hon det. Ja. Ska jag säga det? Ja. Va? Jag kan inte säga. Du uppskattar det. Men kan man fråga det, tänker jag? Nej, det är snarare det. Kan man fråga det? Så du tänker att stoppa in k***en på henne, eller? Ska du se lite skönt då? Du kan inte ställa sådana här frågor, liksom. Men, skulle du vilja... Precis. Det blir värre och värre såhär, va? Skulle du tänka dig att spotta med röven som... Jag tror faktiskt det. Åh, herregud. Känner mig, du ska se det lite. Mycket trevligt faktiskt. Så bara få frågan, så bara en sitt så här, så bara... Ja. Ska ni tänka dig att spotta ner? Bygga upp? Åh, Jesus. Men de ställer den frågan. Skulle du kunna ligga med henne? Jag var sjuk. Men att vi sa det, det där kommer jag glömma. Alltså det där kommer jag ihåg det då. Alltså, skulle du rycka mig? Jag spottar. Jävla sjuk. Ja, fy fan vad sjukt. Jag ska dra en sån fråga. Tänk om det nu trycker i plats och säger ja, det. Då går jag. Ja, nu måste vi ta oss igenom den här. Låt oss göra den. Skönt att vi är fett trevliga. Yes. Det känns bra. Det är jättetrevligt, hoppas. Det är samma. Ska vi dra till Folkungagatan Dirr och ta en öl? Vi gör det. Vi drar. Nice! Gud, vilka härliga människor. Ja, verkligen. Jag tror att vi kom till en öl efteråt. Varför ställer man frågan till han också från det? Ja, nej. Fan. Jag måste tänka på en annan. Nu ska vi se vad som händer. Nu ska vi se vad som händer sen. Nu får man läsa vad de har gjort. Okej. Okay. Hur det gick för dem. Felix och Emma fortsatte till ett söderhak. Sedan fick Emma en sängplats hos Felix. Men om Felix fick ligga vågade vi inte fråga om. Det var ju tur det. Ja, just det. Ja. De hade ju lätt kunnat fråga det. Ja. Åh, jäklar. Vad kul det var att ha med dig, Andreas. Och se den här. Oh. Jo, men hörni, det var den videon. Tack som tusan för att du var med, Andreas. Man får alltid skratta när du är bredvid mig. Tyckte ni om den här videon så glöm för tusan inte att lämna en like innan du drar vidare. Så får ni bara ha det så jäkla bra. Oj vad jag tycker om er, så hörs vi snart igen i en ny video. Hej! Kul!